Och ja, du sitter helt stille i bakgrunden. Sitter jag med tänder, vitt en, och den sitter med till fyrhjulingarna. Han är fullt perfekt. Det är så. Ja, klockan är 5. Och sen får jag in de andra, så är det typ långt till Sofia. Ja, det är det. Men Freddy får göra pigg som helst. Jag sitter just nu och... Jag har varit inne på något. Jag var inne och kollade YouTube-kanal och så. Det är ju i bakgrunden, han är ju helt jävla. Men jag tror det här var för mig och kubé!